Sen lång tid tillbaka, många ögonblick har blivit filmade. Ungefär 100 avsnitt i staden Norrtälje och ungefär 100 till i Gävle. Och nu ska vi spendera 100 avsnitt i Gävle igen, för det ser typ bra ut nu och vi vill fortsätta spela det här bara för att det ser bra ut, så vi fortsätter med det. Tja, Max Nyman, och det här är 200:e avsnittet och vi har Kevin med oss här. Hej. Och alla andra på 90 GQ. Det är Lester. Jo, vi hade tänkt att... Just att succéa sitt win där. Alla får fortfarande vara tysta, okej? Måns ut som jag. Okej, så meningen just nu är att vi ska gräva ett raka hål rakt ner här. Jag har byggt upp en liten plattform här. Och det här, nu har jag kört liksom mallen här i början. Så att exakt den här mallen ska vi gå hela vägen ner helt enkelt. Och alla ska gräva samtidigt. Det är väl den säkraste sättet att vi gräver. Kör på. Okej, okay, ni kan köra på. Ja, det är bra. Leroy Jenkins. Yeah. Bam. Ja, vi drunknar på en gång. Det här kommer att vara kaos. Alltså, vi måste täppa igen det med såna block. Jag kan lägga släp. Gräv inte bara rakt ner. Jag faller ner. Jakob, kör rakt ner. Herregud. Alltså... Det var någon som bygger vägen uppåt. Ja, det måste vara någon som bygger vägen uppåt. Vi kommer inte komma. Åh, vatten! Ja, du kan väl bara komma upp om det vatten här. Stäng igen det där. Nej, du får dränka oss! Du får dränka oss! Aj, jag håller på att dö nästan! Åh, jävlar! Nej, det var inte jag. Nej, gör ingenting, nej! Nej, gör ingenting, jag är ett liv kvar. Nej! Okej, alltså, vi kommer vara ner här nere i hålet. Vi kommer vara nere på noll. Jag drar ner i hålet! Så, nu är jag tillbaka. Nu kommer jag. Hej, Björn. Asså! Jävlar! Fan, vad synd. Ditt väder. Det är det vi har. Okej, alla försöker vara helt tysta så ska vi bara höra grävande. Bästa. Det är så jävla dålig film. I have not seen it. Vad är det där för mig? Kalle ska där uppe och bygga. Wow, skitbra med min arm här, seriöst. Jag har ingen rejse. Akta, det finns ett hål under här också, som ni vet. Okej. Det är det. Det är fan konstigt. Ja, håller med. Wow. Jag fattar inte hur ni kan bestämma vart ni ska gräva. Eller hur? Vi vet hur vi gör mallen. Jag har dräckt en enda M-block igen. Tjusen någon har varit... Jag bruk! Au, där dör jag nästan. Okej. Hallå! Det här är någon ställe. Vill du ha mat? Vart är någon ställe? Nej, det här är en guva. Allmänguva. Det finns ju pickaxe och allting i den här lådan. Finns det? Var är du? Ja, vad är du? Det är bra bredare område. Ta för att överflödigt skriv. Är Jakob långt där nere? Har du någon pickaxe eller? Nej, jag menar. Det här går nästan rakt in till mitt hus här. Just my strong arm. Det här borta mitt hus. Ja. Du kommer ner. Dina gamla saker eller? Nej, men om du kommer ner så kommer du känna... Nej! Nej! Det är ett hål rakt ner. Vem har grävt rakt ner? Man kan typ låna eller något. Oh shit. Ja, det finns längst uppe. Längst upp är en låda där uppe. Det finns en liten låda bredvid den här mining-grejen som det finns pickaxes jag har lagt i. Perfekt, nu behöver jag bara ta mig upp där på något sätt. Men, jag har massa pickaxes. Varför sa du inte det från början? Jag är bara iron. Ja, men det, alltså, det är bara iron som ligger där. Här är en mine. Vi har också pickaxes. Är det någon som har? Det här är min gruva. Ja, det här är min gruva.
Ja, om man går bort hit kan man gå till mitt hus också. Oh, spank you, Sven Henrik. Du är så kramp. Gamla... Är det någon som är... Alltså, hur går mönstret? Ow. Jag vet inte hur det går. Jag tror jag gick bort mönstret. Okej, vi tar det lite lugnt nu då. Vi tar det lite lugnt och så försöker vi bygga väggarna. Jag håller på. Det går inte komma upp så man måste ta sig upp. Wow, nu har du på skada mig. Ja, det som jag just slog, det har en pickat på det. Det är man. Du som jag just slog. Men då var det... Jävlar, jag har flera pickax på mig, varför då? Jag har. För att folk är så generösa. Ja. Åh, vad snälla ni är. Säkert spel. Vi älskar dig. What? Vad gör ni när vi är klara med den här? Henrik. Det märks verkligen. Då köper vi mer potatis. Ah! Ja, jag kör det upp. Det kommer inte ta lång tid, tänker jag. Nej, det kommer inte ta så lång tid. Jag har mörkt här. Då tar vi en runt tusen. Vem har mina saker nu? Jag har det mesta. Oh, Iron. Några. Ah, nice. I love me some Iron. Alltså. Jag är inte bara här. Jag gissar på att de kommer dö när de ramlar ner här. Ah, that's just silly talk. Hur lång är det? Jag håller på att dö när jag ramlar ner här. Kevin, ta det lugnt. Det är inte värt det. Det är inte rönt. Oj, nej! Oh, Max klarar sig. Okej, här är det här Dannes? Vad är vägen upp från Dannes ställe? Det är typ jag är på väg upp igen nu. Det är Viva ställe nu, vet du. Ja, wow, det är så stolt pimpigt. Viva ställe? Det där feta rummet, vet du. Ja. Det är rakt igenom det så kommer du till. Ja, jävlar i helvete. Eller tappa. Skylt. Jäklar alltså. Hjälp. Ska vi längra ner eller är det här? Det finns ett dörr där ner. Hoppa ner, jag där med på mig. Ja, det här rummet känner jag igen. Ja, om man går bort ända hit så... Well, thank you, Sven. Det här är gamla gången för XP-farmen, ju. Ja, det är det. Men... Nu känns det som att några stycken kommer att fylla ner lava. Hey, alla som är där uppe har försökt bygga väggarna istället. Det finns ingen lava där nere, tror jag inte. För någon hade grävt ner dit förr. Nej, där är bättre. Ska vi lägra den här? Alfie, ska ni gräva precis under där man står också? Ja. Dog jag? Ja, det gjorde jag. Nej! Det är en massa kul. Kalas! Nej, jag har näsallister här. Eller vänta, vart är det vi gräver nu? Majonnäsallad. Okay. KMK är uppe, va? Ja. Så spar ni här bort också. Hur går det här hålet nu då, eller? Ja, det går ner hit. Ja, men hur stort är det? Dygging. Ja, alltså det är så stort. Fan vad bra, tack. I'm just dig. Du går upp i släpstrappan nu då. Nej, det rullar på där. Ey, vi måste nog satsa mer på väggarna nu och inte själva grävandet. Oh, jävlar. Wow, han grävar det för att det är så otroligt kul. Han skrev till mig på Facebook. Jävlar, du är fan populär. Det är första gången. Det är en zombie. Vart är du? Vad är det? Fan vad det är. I pyjamas. Ja, det är rätt. Det är lustiga att kolla på. Är det så? Yeah. Det är så lustigt. Vilka är det som är där uppe? Det är jag och KMK. I love the pyjamas i pyjamas. Oh. Kom ni upp? Två Marcus på samma plats där. Nej, det där var min lapis, din jävla. Du, ja. Hey, ta och gräv bort det här som är här under vanlig stenen så att vi kan byta ut det till... No. Redstone. Third box. Jag ska försöka hitta upp. Yo. You want stone? I give you stone. Oh, redstone! Det blev bra. Nej! Nej! Jag är Sve, Henrik. You're so generous. Det var enkelt till redstone. Och jag, Sten. Sluta ge mig sten. Men det är ju monshus det här, fan. Ja, visst är det inte. Är ni inne i monshus nu? Jo. Det här, vi gick rätt igenom gamla gången till XP-farmen. Ja. Oh. Där här har vi två pågar. Hey. Oh my god, en record! Min record nu. Du, Danne, jag har dina meloner. Ja, men du har inte en glöv. Fan, är det från den borta? Hej, Danne, du kanske skattar dig. Nej, jag ska hoppa. Nu ska du hoppa! Ta dig själv upp! Danne, jag tror jag har dina saker. Det där är fan parkour. Och så är han där uppe. Att jag kan inte hoppa ner. Åh, jävlar. Åh, där tog du. Zoom, ja. Jag glömde logga ut. Hej! Ja, jag spår in nu efter, ja, nice. Nu är det dags att hooka, sånt. Yeah.
Finns det släp någonstans som man kan bygga vägen? Det förstör vägen till mitt hus, vad gör ni? Oh no! Marcus! Kan du TP mig? Nej! Okej. Jag har en sak att tepa till mig. Ska du viska så att de inte att de ska höra det? Men det roliga var att ingen snackar just när han viskar. Men alla snackar hela tiden ifall de skriker. Banan. Det är Henrik, du med ditt bröd. Bröd. En massa bröd, ja. Jag älskar Svej Henrik och hans bröd. Hans bröd är ju helt bröjligt. Ni som är där, Kevin och Lib, kan ni bygga en liten pel som jag kan landa på? Pelare som du kan landa på. Ja, så jag står över det på en liten kloss. Nej, vad gör du? Jag ska ju gå ner. Du bygger en pel. Jag ska ju gå ner. Jag är typ 10 pickar. Har du någon speciell? Eller så, okej. Det är någon annan som har tagit upp det. Har du kvar? Vi har något annat på det som ni gjorde där. Meloner, ja. Åh, bröd. Ja, meloner. Melonas! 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 Ja, det ligger en pickaxe här. Vems pickaxe var det? Min. Ja, det är din pickaxe. Ja, vart är den någonstans? Jo, hund. Jävlar vad din mic är. Ja, din mic är riktigt jävla bra. Alltså, var köpte du den? Jakob. Lätt och nöt. Gör. Och sås får du råd. Men det kanske är Sipa. Mediamark, allt annars. Det här är kaos. Och ändå finns inte längre. Kevin och Liberty är dig som blir lite intima här. Ja, men... Snövit. Ja, vill du vara med oss? Ja, ja. Good movie. Okej, det är kul. Ta av er armor. Jag känner ju bara stål här. Sådär. Jag är gjord av stål. Vi gör ingenting nu. Vad gör ni här nere? Hjälp till här uppe så. Slö på. Du är i vägen, Marcus. Coffee break. Ja, men jag håller på att bygga. Flytta på dig. Vad gör du här? Det finns en dörr här bakom. Jag drar upp. Ja, men nu la du material överallt där vi skulle bygga. Jo. Där ligger picketen som jag hittade. Nej, varför har du gjort mitt hus? Vad gör jag här? Fint om heaven. Kom då här! Greta! Kolla dig! Skiten! Vad är det ni håller på med? Nu kommer Frida! A white fag appeared. I tried to run, but it failed. Too late. Ta dig! Hej! Det ligger i kistan där. Kommer man ut? Det finns en knapp. Hur fan ska det vara här? Men har vi kommit till här. Det är för lite gräv för det. Liberty XD och Kevin. Hårdbrox, ut i mitt hus. Det här mönstret är så jävla snyggt alltså. Gå ner till dit du kommer upp. Gå ner dit du kommer uppifrån. It's a very nice hole you got there. Åh, jag vill bara knuffa henne. Jag do it. Can I join your hole? Vem vill? Nej. Jo, det var jättegod. Ja, det var min födelsedagstårta. Tack för det. Jag grattis på födelsedag. Grattis på födelsedag, så ät ni tårtan direkt. Hej, vem dog? Förlåt för några dagar sedan, men... Trillan där uppifrån. Alltså, vad gör du här, Danne? Men... Är det någon som kommer till den? Åh, fy fan! Varför sprang alla ut på den? Det där bak. Nej! Nej! Det där var fan snäckigt. Men du börjar springa ut på den medan jag håller på att ta bort den. Hjälp! Spring för livet! Ofta har det silk touch. Det här är varför jag inte går runt med diamond armor. Jo, det här är därför man går runt med diamond armor. Ja, det är det. Vi som har det överlevt. Alltså, var är alla? Det är typ bara vi som är i håla här. Håla här. Här uppe. Här ska vi inte ens vara. Jag klarar detta fallet när jag har... Hur tar man sig upp egentligen? Ah, han kom upp dit. Det är så dobbar det här, så seriöst. Norrbrook, Norrbink. Norrbrook. Är du självmordsbenägen eller någonting? Du bara hoppar rakt ner. Ja, något. Nelly, var det du?
Nej, nej, nej. Oj, jävlar. Hamse, hamse. Nej, jag får. Det där är fel. Alla bara ramlar. Nej, det är igen. Turned box. Jag dog inte. Ground to her. Och sen blev jag typ på. Ja, trevligt. Fan, gav mig en läsk. Nej. Ta med sig pilar. Vänta, ska inte den här vara här? Nej, det var nog jag som hade pilar. Den ska inte vara här, nej. Jag hade 10 pickaxes, så jag har inte att alla har tagit nu imorgon. Det är bra. Jag hade 10 pickaxes. Det är bra. Jag har förlorat mina 2 pickaxes. Jag har 3 stycken på mig som någon tappat. Eller några. Har du allt som att spara om ni vill ha? Den här känns jag bara en pickaxe. Vem skjuter 10? Jag har den. Hade du mer slime? FE on breaking. Ingen dödar mig för jag har andra saker. Arrana. Okay. Jag har en med Siltage 1 och Efficiency 4. All the skåningar unite. Säg det. Ja, jag känner igen den. Det är min, tror jag. Vad är du? Arrana. Jag är med saker på oss. Sen har jag en med Unbreaking 3 och Efficiency 3. Sen en helt vanlig. Oj då. Creumia. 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 Vad fan? Ofta du överlever det för? Ja, för att jag loggar ut. Får man göra lite kram här? Fan, nej, nej. Det är gott. Kevin, du kanske hade någonting. Kevin, you are so cute. Måns. Why you not get room? Vilka var dina... And have sexy time. Och en pickis med en stor. Ja, det är med silktouch-grejer, tror jag. Där är en silktouch. Där är förmodligen den också, tror jag. Kevin, har du en Efficiency 4 on Breaking 3? Halv skadad ungefär. Nej, faktiskt inte. Jag har en vanlig där med pickaxe där, som inte är någon enchant på ens. Jag hade sina grejer, Paris, men jag dog just, så... Jag har lite kakor, jag har pilar, staket. Wow. Var det någon som tog upp mina pickaxes där nere? Wow, vem har det? Jag har typ en jävla massa pickaxe på mig. Jag gjorde 15 stycken. Nej, men jag är så frestad. Vad hade du med Alex för pickaxe? Jag hade 3 diamond pickaxes och 2 diamond shovels. Din lilla bitch! Varför gala ner här? Jag har typ redstone torches på mig och skit. Var de enchantade? Enchantade redstone torches. Nej, alltså jag vill också ha en enchantade redstone torches. Var har jag fått in mig ifrån? Det ska jag fan modda till mig. Enchantade redstone torches. Nej, jag kommer! Om man någonsin gör custom app. Redstone torch of doom. Nelly, jag behöver... Vad skulle du ens en sån göra i så fall? Sharpness 4. Tack. Historien om redstone torchen. Fortune 7. Fortune 7. Norris, hade du en R4 affinity? Längre range av power supply. Sickness. Sluta gräva någon man. Är det någon som har en Fortune 3 typ... Fortune 3, Efficiency 4 och Unbreaking 3 på sig? Ja, det är jag. Jag brukar använda det, typ, det är typ inte alls skadat heller. Ja, okay. Ja, det är typ Arnas. Tror du att det är Arnas? Alltså, vem slänger ni pilar på hit? Where are hello. You? Då har hela min diamond har despawnat. Nej, jag tror jag har en Protection 4, Diamond Helmet och alla går upp, typ. Okej. Alla går upp. Ja, nu bygger vi en hålet med dirt. Mm. Ja, men jag bygger inte pilar upp. Vad fan? Pilar? Du går med trappan. Yeah. Är det bara jag som bygger med trappan? Alltså, jag har en massa pickaxe på mig också. Ja, men du är en leap of faith. Yeah. Watch out. Om de är oenchantade så kan de vara mina. Ja, de är mest oenchantade typ. Gimme baby one. Nej, jag vet inte. Simon, förstår inte mitt mål. Man kan anta att man lär aldrig få tillbaka sina saker. Det är en bra sak. Sve-Henrik, vad är bröd? Nej, jag behöver inte bröd. Jag behöver lite bröd. Hå! Hå! Utmattande, eller? Nej. Ja, okej, nu får någon ta över här. Vad ska det här hålet vara till? Bröd är förmodligen. Det ska bli en allmän Avalon-gruva.
Vart fan är jag någonstans? Det är bara att Dan har rensat hela Avalon på alla mineraler. Ja, jag vet, ja, men vårat mål nu, våra mål nu är att gräva ut exakt den delen där diamanter skapas. Över, under hela Avalon, så att det är bara stort rum under. Skojar du? Åh, jävlar, ska vi göra det? Jag tror inte alltså, Dan har gjort det. Inte just nu, självklart, men... så mycket så här grät. Den ska ta bort, va? Nej, men bara börja. Yeah. Nej, den ska inte ta bort. Ja. Let's do it. No. Det ligger en jävla massa pickaxes här uppe och spadar och skit, typ. Fan, vad grymt. Vänta, jag är på väg. Kevin, du som aldrig gräver, hjälp till lite. Nej, men jag har inte typ sänd ett stenblock än. Har ni så mycket mer att gräva där nere ens? Jag tror bara folk springer omkring nu för att... Lova, det här är mina pickaxes nu. Det är blandade pickax. Där fanns ingenting. Nej, men Kromia, jag sitter ju och tar allting. Nu tog du mitt kött också. Fuck you, Kromia, jag ger mig stuff. Jag lägger... Sådär. Jag har en del kött som folk har tappat också. Vem var det som hade mina pickaxes förresten? Tackar. Jag kanske har en utav dem, Mark. Bara jag som inte har trillat den nu. Dude, this is some great... Nej, jag också. That, wow, jag fick ett den. Hello, baby. Oh, jävlar. All right, there. Det är jag har dina legs och boots. Ja, vad bra. Hans ben. Hey, shit. Satan här. Det är en dark shit. Welcome to the dark side. I fairly enjoy it here. It's so dark and gloomy and... I fairly enjoy it. I don't know. I barely. I barely. I bear. I'm a bear, you know. Är det konstigt? Tycker du det här är konstigt? Ja. Jag har tagit min skylt. Turnbox, jag kommer. Oh shit, vänta. Nej. Jakob, vart är du? Överallt. Alltså, har vi någon struktur? Överallt är inget alls. Överallt där du är. Kör rakt på och jävlar, au. Oh god. Jakob. No god. Hallå, din apa, kom tillbaka. Men... Du, din apa. Simon. Vad? Au. Här är jag. Du har ingen apa. My monkey boy. Hey, du får inte stänga in mig. Tack för maten. Jag behöver inte mer, men tack. På tal om apa. Tal om apa. Nelly, var det inte du som brukade ha ett apskin? Jo, jag hade ett apskin. Sluta vara apor! Nej, nej, det känns inte så. Jag kan inte gå här. Jag har inte käkat klart mina Jaffa Cakes. I'm a gorilla. Jag har Jaffa Cakes. Jag har Jaffa Cakes. Bör fan, Elise. Jag köpte dem i Liden. Jaffa Cakes. Oh, jävlar, nu ramlade jag ner igen. Liden. Ja. Liden. Liden. Vi har ingen Liden. Om Liden. Varför slår du sönder här? Men jag skulle gå igenom. Ta ett lugnt, mannen. Nej, döda Nelly fort. Jo, mannen. Måns hoppade du bara ner. Ja, hur så? Lång. Har inte du fett falling heller? Nähä, okej. Okay. Alltså... Jag är inte ens någon dime norm, jag har blivit av med typ 5. Jo, lite extra. Nej. Hey. Bra. Jag ska fixa väg. Jag fixar. Jävlar! Thank you. Yes, man. I am so good. Vi borde göra en parkour-väg ända upp till toppen. Jag vill göra det. Du är klar. Diridir. Du är så duktig på parkour. Jag kommer befresta mig när du står så där. Oh shit! Med kram. Spe Henrik. Men så flyttar du precis när du tog screenshot. Den ser jag knappt. Nej. Vart går den här nu då? Maj, du är så här rädd uppe i hörnet. Hon vet inte ens vad vi håller på med du. Eller hon är med i samtalet kanske? Hon, jag vet inte om hon är med. Oh, jävla, oh shit! Oh nej! Yes! Nu får jag tillbaka min pick. Där kommer en pick. Well, vad hände? Thank you, Kromia. Ja, vi går nu ut på den lilla plankan där. Folk bara går ut där. Vilken lilla planka? Det ska inte vara små plankor här. Du dör mig en gång. Här är det typ slime dörde mig så jag... Yeah, well, Kromia, you killed me, so it's fair. Nej, det var ju slime som slog ner dig. Ja, nej!
Jag slog honom på honom en gång, han flyttade ner, men sen slog du på honom också. Ge Masairea. Ta mina grejer. Masairea. Alltså så jävla kaos. Majsare, nej det är för fan. Massa haha, vad sa du? Jag sa, ja, okej, eller Arman. Arman, fixa. Det var det bästa uttalet någonsin, Majsaria. Go, skåningar! Alltså, no offense, man har lite knasnamn. Wopan, Arna-style. Fan, Gangnam-style. Vad fan gör du, Malik? Jag äter Jaffa-kirk. Men det stod där liksom... Yo, yo, mass... Eller, det är att alla äter på sin sätt. You got me stuff. Varsågod, ligger ditt skit ligger här uppe. Woo, oh, jävlar. Vänta, yo. First of all, that's no shit. Second of all. Alltså inte ditt skit, utan krom. Oh, all right, then I go back down then. Whoops. Alltså, nej, jag får sluta ramla ner ett minut på det här. Yo, typ puss. Nej, mina Jaffa Cakes är klara. Jo, alltså, varför sitter ni och äter grejer samtidigt? Vad håller ni på med? Äter ni vad säger ni? Förlåt mig, det var inte mer jag. Jag vet inte, ge mig alla stenar och sånt shit, för det är inga du behöver. Jag har inte tagit mina chips ännu, vänta bara. Vi åt jul, vi drack julmöst till middagen idag. Oh, shit. Men hallå, du kan inte stänga in mig här. Thank you. Oh, what? Nej, julmöst is the shit. Jag har inte satt ner min julmöst. Jag köpte en sexpack med julmöst. Släm på i mina grejer. Okej, du ska vi kämpa. Det ligger lådan här uppe. Där uppe. Där uppe. Jag är så kul. Alltså vad gör ni ens där nere? Jag fick ett gräm ni fortfarande? Yo, majs. Yo, majs. Man går runt. Ja, spring du medan du kan. För jag fick inte tag i dem, någon snodde dem. Yo, majs, du har inte mina grejer. Majs? Skriv nej eller ja eller typ eller... Jag har bara grav. Arna, kan du lägga grejer där? Jo, är det min pick? Där! Okej. Jag har bara grav. Om du har två pick så kan du ge mig en. Och som du har Arna bara... står lite i vägen. Fast det är... Nej, jag... hon står faktiskt ganska bra till. Tycker du inte det? Jag ska inte ha någonting. Nej. Arna ska ge mig mina grejer. Ärligt. Säg hjärta, Simon. Hjärta. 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 Jag kan... Jag, hjärta som ni i Göteborg säger. Hjärta. Hjärta? Hjärta? Nej, din lilla hjärta! Säg hjärta! Eller ni vet, i Dalarna säger vi hjärta. Nej, jag vet. Dalarna säger vi hjärta. I Dalarna säger vi hjärta. Skulle de Dalarna vara Danne? Ja, han sa att han skulle dra ju. Oh shit. Nej, säg efter 30 minuter typ. Ja. Har du gått 30 minuter? Han har kräksjuka, han måste planera inför. Nej, rapa inte så. Ja, men det är inte. Nej, men hallå va? I Dalarna så... Nej, jag ska inte säga det. I Dalarna? Hans sjukdom, men nej. That's not passande. Säger du som snackar skånska? Jag är från Dalarna egentligen, så... Yes, I am. Alla är från Dalarna. Eller hur? Varför kan jag inte picka upp grejer? Är det något fel på min ens upp? Ja, han fullar på picker. Han vågar inte gå där nere. Jag har inte ett shit i mina... Parkour skills, snäll i lols! Alltså, jag tror det är något fel här, alltså. Jag kan inte picka upp grejer. Kan du inte picka upp grejer? Nej, det kan jag inte. Det här var ju grymt skoj. Jag ser en... Upsi pickaxe rakt framför mig. Jag kan inte plocka ut den. Ja. Det är ingen pickaxe här. Oh, men då är det lag. Whoops! Det är bara syne. Jag vet, jag får hallucinations. I haven't drink. Så det här är alltså inte Phantom Heaven som står här. Ja, jo. Så hallucination. Välj ett tal mellan 1 och 4. Okej, 5. Jo, Malik, vad är det? Nej, vem vill den i vatten? Vänta, wow. Oh shit. Nu kanske min hallucinations försvinner. Varför häll den ner i vatten? No, utskåning. Här kommer världen. Yummy water. Yo, Nobing. Har du typ extra pickaxe? Yeah. Jo. Nej, för jag tappade dem för länge sedan. Shit! Är det någon jag som har... Jag tappade 4 stycken. Okay. Jag tar upp några pickaxes. Yo. Smart, men... Varför gräver du bort det vi ska ha?
Eller det var, ja, det var annorlunda. Jo, Majsaireja, har du någon extra del? Majsaireja! Jag har det! Simon, jag har den. Yeah, great. That's wonderful. Men jag försöker gräva ner mig nu. Help. Kill him. Help. Fan eller? Nej. Åh, nu hör ni er igen. Eller jag väntar, jag kan ta nu. I'm building a stairway to help. Malek. Liberty tar sönder den. Ja, men Liberty, det var ju du, fan, vad rolig du ska vara. Det var Nelly. Oh my god, Liberty's race, alla ramlar bakom oss. Oh my god. Oh, what? Liberty, you have the sexiest voice ever. It's like a spoof from a herd. Oh my god. It's like Liberty says hey, and I'm like, oh. I don't know, I'm sorry. Dåliga hund. Nej. Dåliga hund. Jo, majs. Eller, det är inte majs. Det är en majs. Majs. Majs är massigt. Majs är massigt. Hej, Jakob. Va? Hur är läget här nere då? Jo, Sve-Henrik, har du mer bröd? För det hade jag grymt. En bärmhyster. Det var inte Jakob som sa det, va? Jo, Swedish. Nej, Nelly. Jag har tappat allt. Vet du vad du är, Nelly? Jag vet vad jag är. Du är en kvinna. Oh, dissad. Jo! Är hon verkligen det? Jag är den enda kvinnan i detta samtal, kom jag på. Ja, men, inte än. Nej, vi har Arna med. Men Arna, ja, Arna är här också. Ja, ja, men hon är... Arna är ett undantag. Ah. Okej, okay. Hon är kille nu. Jag har inte magen. En kille med mycket ljus röst. Men Maja Lille också här ju. Maja Lille? Maja Lille. Är hon? Eller Lille Maja. Nej, hon är inte Maja. Hon är i gruvan. Not good enough! Slimar mer än så. Hjärta. Jo, hjärta. Säger du verkligen? Och inte nej. Nej, nej. Men jag måste få till det, vänta lite. Hjärta. Hjärta. Okej, okay, ska vi... Hjärta. Oj. Simon, när du... Sluta säga hjärta. Oj, tyst allihopa. Tyst allihopa. Ska vi gå lite hjärta? Tyst allihopa. Quiet. Helt tyst nu. Oh shit, jag dog. Ska vi testa att ställa oss i en lång rad och ta två block var och så gör vi bara en stor jävla gång, bara gräva allihop samtidigt? All right. Okej. Okay. Jag dog av hunger. Vi måste ha någonstans. Jag vet inte, vi måste ha någon vägg som faktiskt är en vägg och inte igengrävd. Lead the way, Marcus. Lycka till. Nu har vi valt fel lager. Ja, men då väljer vi ett annat lager. Men vi går ner alla ett steg helt enkelt. Ja, vi går ner alla ett steg här. Oj. Au! Jag upp egentligen. Au! Aj, ja, fucking hell. Aj! Aj. Vet du vad aj blir baklänges? Ja! Kan alla ta sig varsitt block på den här väggen? Vad betyder det? Ja. Ja, men säg vad det betyder. Jag behöver inte... Simon, sluta såra mig, helvete! Förlåt. Gälla att ta två block. I'm sorry, baby. Alltså upp och ner då, så en rad var, helt enkelt. Jag har du pickaxe? Maja Lilja Socki. Maja Lilja Socki. Maja Lilja. Vad är det som slänger drogerna? Krom, jag kommer hit. Jag är säkert att du hittade det. Vad var det som slängde kokainet? En. Maja Lilja. Okej. Varför gräver du och sen så täpper du igen? Wait, hang on, jag måste hitta en pickaxe. Oh, Palla var sin plats. Vänta. Lilla bitch. Ja, man skulle ner av ha lite skoj här också med väggen. med väggen. Aha, ja. Vad sa du? Ska vi gräva eller? Jag sa gräva. Har alla varsin vägg? Nej. Vänta, jag är på väg ner. Brinkis, mina lite på din så får jag se vilken det är. Gud, så ståtlig han är där. Ni står där längs vägen. Vägen. It's like skamvrån. Så.
Vänta lite, vänta lite. Har ni pick? Någon? Jag har pick, kom hit. Du fick ju fan en pick av mig. Var är du? Ja, men jag tog av hund. Kom med för fan. Hund, var är du? Simon, kom där. Hund, kom där hit. Har du lite mat också, för det hade grymt hjälpt. Du så jävla... Jag behöver också en ny typ sömn. 20 år senare! Okej, jag står här bredvid Kevin. Jag står... Jo, Kevin. Ja, är det jag då? Yeah. Ja. Okej, okay, klara, färdiga, gå! Oh shit. Oh my god. Hör ljudet! Brinkis, du har en enchantad bit. Jag med! Alltså gud vad snabbt det går för dem, herregud. Herregud. Han var mörkt det. Jag måste lägga ett torch. Welcome to the dark side. Okay. Vänta lite, welcome to the torch side. Vi har inte kameror. Det kanske beskriver lite. Pierre, du är så snabb. Alltså, du jävlar lava. Bullshit lava här också. Why do I not go with my father is so ashamed of me. Nej! Åh oh, gud, jag dog nästan. Har vi här? Vi har XC-spanen där borta. Håller vi på? Vi bara förstör min väg till XC-spanen vad ni än gör. Fy för jävlar. Du har vatten. Marcus, du har vatten. Har jag vatten? Vadå? Nej, jag har inget vatten. Oh shit, jag lämnar mig. Tack Måns. Serverlaggade. Jag dagen ännu en gång. Det är det. Och lava! Oh my god, lava! Och sen kommer jag upp igen. Seg du är, Simon. Fuck you! Alltså, helvete Pierre, fan. Du är snabb. Det var en trappa. Han bara minar på, han stannar ut för en skit. Det är någon som är jättelångt. Han är superraketbajsare, det var Pierre. Oh my god! Vem är det? Lava, nej! Fy fan! Det var jag! Vem? Slime? Men snälla någon! Lava! De är så större hela tiden, Malik. Det är hans kompis Alvin. Kevin, bakom dig! Kevin, ja! What? Vad har du gjort? Ingenting, det bara kom lava. Kevin, jo. Vadå ingenting? Det är Maja liksom. Jag orkar inte. Jag gillar lava. Det blir folk rädda av. Det blir folk rädda av. Lava är varmt. Vi gräver på det lagret. I don't appreciate lava. Vi kan ju så gräns jävla långt fram, vad du majar lilla... ...tid. Hjälp, det är lava. Shit! Lava är varm. Hade ni högst ljud på Minecraft eller? Gången blev bara mindre och mindre. Nej, det är bara för att det är mindre och mindre slag. Seriöst. Hjälp! Seriöst. Någon som vill hugga obsidian? Oj, jag heter det. Jaaa! Jag hoppar över. Nej, det är Micke är riktigt dålig. Om SO2 hade en fire resistance på. Alltså. Om en orka. Nej, nej! Till 60. Måste du ta min väg? Vi borde ju köra ett litet spel att alla lämnar hela sitt inventory och så har man bara en silver pickaxe och så ska alla ta varsitt block på ytan och bara hugga sig rakt ner. Den som dör först, den som överlever sist och, eller vad blir det? Okej, den som dör först vinner. Vi kör det, fan. Annars ja, hur ska vi gå? Alla springer tillbaka. Alla går tillbaka. Ja, fan, vilken stor gång alltså. Du, third boss. Ja, fan, hur lyckades vi? Fan, vad långt vi grävde. Ja, jävlar. Oh. Alltså, gud. Jävlar. Den här är så lång. That's why I get it. You know. Åh, gud. Okej, vägen upp. Alla till Måns hus. Det är halverat. Time to raid. Yeah. Bort från mitt hus där. What's time I get your stuff? Nej, jag blev utfuttad. Men grej, vad hon jobbar där. Vad är det? Helvete. Gjorde det funkar med? Gjorde det? Ja, va? För mig fungerar det inte. Har hon lagt in den igen? Turtbox, you better stop kicking my ass. Jag ska lämna helt och hållet allt. Ow, ja, om du inte vill förlora det då. Worth it. Ja, Turtbox, you're
pretty lucky. Har inte springer runt i mitt hus nu. Nej, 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 nej. Alla springer inte. Jag försöker hitta vägen. Dra inte spaken. Nej, nej, nej. Lämna. Yeah. Dra i fucking cops. Shut the fuck up, man. Shut the fuck up. Ja, det är två länder, men... Spring in mitt hus. Alltså, Kevin, vart sitter du på väg? Kevin. Jag kan fortfarande ditt hus, det är inte jäkla... Jag vet inte, det är inte det. Det är super... Jag har lust hus. Vart är ni på väg? Vart från mina villagers? Jag loves dig. Just play for it. Vart? Kevin får lyfta mig. Jag är här uppe. Det finns ganska... På trädet. Jag och Måns, vad har du här inne? Vart är mitt hus? Oh, Måns, vad har du här nu? Vart ska vi gräva någonstans? Sluta! Jag vet inte vad vi ska köra faktiskt. YOLO, jag gör natt nu, så om någon ska sova så gör det nu. Så vad var idén nu? Var ska vi gå någonstans? Sluta! Var ska vi gräva rakt ner? Vi skulle kunna gräva där borta i öknen förbi höghusen. Eller förbi vägen. Vi samlas i centrum. Samling i centrum. Men är det en silverpick? Ja, kör vilken pick som helst. Eller nej, silver måste det vara. För annars blir det ojämn grävning. Silverpick finns i den lådan där vid utgrävningen vi hade. Så att om ni vill ta därifrån så får ni gärna göra det. Ja, det är ju... Jag vet var det ligger. Vänta, Turtlebox, har du silverpick till både dig och mig? Nope. Shit. Okay, jag har den extra. Jag paxar den. Jag alltid hitta. Jag har... Du, Majsa är rea. Har du... Majsa är rea. Please. Alltså, det är mer som det är. Give me your pig, please. Du sa det också. Förstör hela grejen. Fan. Yes. Jag har ingen pig. Räcker en då? Kyss mig. Okej. Men det räcker typ inte. Vad gör ni? Ja, Maja, det är droger. Kevin, jag sover hos dig. Så. Vi kan ligga sked. Ska vi gå hem till dig? Vill du den stora lilla? Vill du massa grejer? Eller hem till dig? Du får vara den stora. Vill du gå hem till dig? Är du på väg till högsten? Jag är inte på väg. Jag och Reja är i möghusen. Vad snackar du? No, you're vart ska vi? Ja, men vi skulle väl... Kan jag få en iron pick av dig, Kevin? Jo, ja, vad är det vi ska igen? Höghusen, skyskrapen i distriktet. Jaha, vi ska inte. Alla går till skyskrapen. Det finns en ny vacker väg här. Det finns en ny vacker väg här. Nej, Pontus. Kom hit, Pontus. Ja, men jag måste bara sova, för annars spanar jag i nu. Jag följer efter Slim 2. Slime. Ja. Slim 2. Gör inte det. Det är vackert där här inne. Mm. Okej, okay, alla samlar i centrum här. Jag har aldrig varit här, det är fan höga statliga grejer. Vad fan ska jag... Marcus, tänk på barn. Glöm inte att ta av er armor, annars är ni lite fusk. Jag följer efter Norris här. Oh, jag inte ja, jag menar, då kommer man överleva längre. Alltså, om man har en lov. Har du tänkt så om det... Åh, här är vi. Och så fortsätter man greja bara... Okej, okay, alla här nu. Nej, inte än. Nej, inte än. Vad sa du? Var det skyskraporna? Skyskraporna. Ska vi bakom där vi har knännen? Ja, vi kommer gå dit sen, men vi går tillsammans dit. Okay. Jag måste lämna av. Vänta, jag måste... Ni måste gå två och två och hålla varandra i handen, annars kommer ni bort. Tror mig, jag kom hit då. Ska hålla handen. Simon, håll handen med mig. Hippofysen. Fuck you. Jag vill inte hålla en hundshand, Tassa. Läsa röven. Tassa. En hundhand, Tassa. Kolla, här är killen. Back it, Tass. Back it, Kevin. Är det någon som inte har en pickaxe? För jag har fyra stycken, så jag skulle kunna... Oj, fan vad gött. Oh, jo, jag behöver den, men är lite... Vad är det? Vad är det, Malek? Vad är den för något? Han är någonting annat. Det är rikare. En iron pickaxe kan hålla i 250 slag, så vi kanske inte ens kommer hela vägen ner. JK. Jag tror inte vi har vägen igen. JK. Tänk på att de flesta... Ja, vi är på Y64, så att... Vi är på fontänen. Okej, alla här nu. Där ska vi gräva här. Är alla här nu?
Nej, men fontänen var ner mitten av hela fontänen. Okej. Okay. Men är alla här nu? Ja. Okej, okay, men då drar vi hit ut. Kevin, du får hålla min hand. Följ efter mig. Jag vill emot. To adventure and beyond. Adventure. Jävlar. To adventure. Det är du, man sätter på FM så som man ser fram till gruppen. Ser man alla som springer ihop, men helt galet. Oh, jävlar. You have no pick when you got bread. Oh god. I trade you pick for bread. I trade your pick for bread. I trade your pick for bread. I trade your pick for cake. Beard. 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 Bro, vem går med den där negosen? Inte jag. Simon, vänta, kan du slå till mig? Vad är det här för jävla hus? Slå dig med. Här kan vi göra det. Okej, okay, man får välja vilken platta som helst här i. Okej, okay, men vänta, gör det inga skillnader. Jag ska bara gräva två rakt ner, jävlar. Alltså, Arna. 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 Oh, ägg, du först. Ska vi... Jag la säng där så alla kan sova. Jaha, ska vi... Ja, vad bra. Jag inte kommer ner ner i ett djupt rum här. Okay. Jag kan inte ska du sova hela natten eller? Nej, jag din Ska alla ta var sin plats nu då? Ja, man får ta var sin bricka helt enkelt. Det är bara ligga och gå ur direkt. Man ska bara ha liksom ett block rakt ner. Ja, ett block bara rakt ner. Man ska bara hugga helt rakt ner. Hej Nelly. Okej, alla är på samma level. Jag ska stå här borta. Och sprid ut, det var inte precis bredvid någon annan. Okej, okej. All right. Vi borde ett block. Rök. Nej, ja, vi kan ta bort ett block. För när man bestämt sig, då tar man bara bort blocket under sig. What you doing, Sve Henrik? Away. Maja, vill du inte landa vad vi gör? Nej, jag tror inte. Just det. Var beredd för en cave-kabin. Var som sitter där just nu? Okej, målet är... Men vänta, jag Sven Henrik. Ett ström där. Man ska helt enkelt ta sig ner. Om ingen dör på vägen ner, då ska vi ta oss upp också. Och inte och den som dör på vägen upp. Eller då är det den som kommer först upp istället som vinner. Men då får man stärka sig upp med block bara. Men vänta, ska vi... Man får gräva sig upp. Om det är vi säger att man får... dör då, och så sen... Ja, men alltså, man har ju de blocken man får upp. Ska man stärka sig upp med dem? Jag tror det blir roligare ifall vi kör att man inte får stärka. Du måste gräva upp. Okay. Fråga. Ska man ner ända till bedrock? Ja. Så långt du kan komma ner bara. Så långt det går. Okej. Okay. Sve Henrik. Men hur ska man signalera att man är färdig? Oh my god. Man skriver first. Ja. Kalle ska bygga man ska bygga ett kors, men eftersom sant det ska inte bli helt religiös så här nu. Så blir liksom så där. Okej, så om när alla grävt ner, så fort någon dör på vägen ner, då har den personen vunnit. Om ingen dör, då ska alla ta sig upp utan att lägga block under. Så man får inte placera något block. Dör. Du ska de bara gräva. De som inte dör neråt på den vägen ska ta sig upp. Okej, det blir det. Det blir två tävlingar. Jo, vänta. Okej, jag är det. Okej. Alltså, Kalle, ska han vara med eller ska han bara stå där? Var är Kalle? Han bara står där. Vänta, vad? Skit i honom. Åh, så vackert. Okej, okay. Redo? Ska vi köra nu eller? Okej, okay. Klara, färdiga, gå! Gå! Åh, vad långt den är kvar. Jävlar, det är blockrespawn ju. Oh. Nej! Alla! Åh, oh, gud, jag ramlar. Alltså, det... Nej! Det är hela kul. Ja, det är lagga kul. Det var mer spännande. Ja, för det laggar lika mycket spännande. Oj, vad spännande. Alltså det är cave spiders och grejer. Åh nej, där slutar det lagga. Alltså det laggar redig cake för mig. Redig, ja. Åh fan vad jobbigt det är när du åker tillbaka. Alltså gud. Jag hör cave spiders. Två gånger. Fjärde.
Men var försiktig. Ska vi bedrock? Ska vi bedrock? Bedrock! Oh my god! Bedrock! Sänk din fucking mic! Ska vi ta oss upp nu eller? Ah, slime, du kan inte reda mig! Så, bedrock, skulle vi bygga vår trappa upp eller stacka? Man får inte bygga, du får bara hacka upp. Bedrock! Alright. Alltså, jag kom ner i en cobweb, så jag är typ och... Jag kom ner någonstans. Åh nej, vad otur. Alltså, ingen jag är på 40 fortfarande, jag kom ner i cobweb. Jag tar diamonds här fan. Jag hittar två guld på vägen ner i kista. Här är redstone, kul. Nej, jag hittar sten. Mm. Oh my god, Malik. Sten. Yes. Oh, nej, hjälp, jag dör av gravel här fan. Jag ser inte shit. I can't see shit. Ända ljusstyrkan till bite. Nej. Oh, yeah, smart. Whoops. Yeah, bedrock, jag vann! Men hallå, jag håller på att gräva mig. Ja, jag håller på att gräva mig. Jag orskar inte, jag behöver. That's dedication right there, man. Ingen är uppe än, eller? Yeah, here. Jag behöver upp och säga igen. Minipick, på ett sätt är jag uppe igen. Men vet jag fan vart jag är. Hang on, I'm on my way. Nej, Alvin, du är homosexuell. Ja, just det, Albin. Fan alltså. Alltså, Albin. Det är inte okej. Okay. Vem fan är Albin? Det är third box. Third friend. Det är ni det chipmunks. Skarr. Ja, jag är så nära. Nej, jag skämtar bara. Albin, you better shut the F up or I'm gonna go over there and smack your ways. Smack your ways. Yes. Nej. Yes. Alltså, oh min pickaxe håller på att dö. Du har grävt upp redan. Jo. Nej. What? Ingen har skrivit first then. Jag har skrivit first. Du måste stava det fel. Så, yes, jag vann. Måste stava. Måste stava. Jag skrev first för jävligt länge sedan. Vänta, jag gjorde det. Men jag stavade fel och det är pluspoäng. Ja, eller hur? Fisk. Så, ja. Jag hittar en till. Alltså, jag hittar upp en. Nej, inte heller. Jag trodde det skulle vara... Nu är jag uppe. Ett hundar. Nej, jag ramlade hela vägen ner. Jag ramlade ner i någon annans håla. What the fuck? Jag kan inte bygga. Två guld också. Vad är den bästa resan någonsin? Jag hittade diamant. Två guld. Jag stackar mig upp nu. Aj! Okej, jag är uppe. Här långt borta. Ah. Killen med stenen. Killen med muren. Det är det han hörde. See in a thousand years. Det var en gång en appa som inte slutade klippa. Och den appan hette. Åh gud, vad mycket... Vad är det här? Okej. Ta lite Marcus, det var bättre. Svär. Var bättre? Det är okay. Sager i det här. Pulvret. Mm. Coke! Vem var det som vann ens nu? Vem var det som vann? Jag vågar inte. Du får sluta försöka döda mig, Jakob. Box, yeah, alltså, väck inte odjuret inne i buren. Det är gul. Vad är det här inne? Hans! Oh no. Jag har en sån där man kan titta på honom. Titta på odjuret. Nej, stop spanking me. Okej. Watch it. Laugh at him. Smack that. Smack that. All on the floor. Smack that. Smack that. Smack that. Smack that. Okay. Så, kan det vara tyst igen? Nej. Majestät. Jo, var tyst nu. I alla fall. Tack för att ni har kollat på den här videon. Och jag tror jag börjar bli lite för långt avsnitt här. Så att jag kommer ta avsluta den här. Tacksamma. Och jag vet inte om jag ska säga tack eller varsågod till ett längre avsnitt. I alla fall, okej, tack för att ni har kollat. Och vi ses i nästa avsnitt. Så hej då. Hej då. Ni ska också säga hej då. Hej då. Hej då. Okej, ni ska säga hej då exakt samtidigt. Så jag säger 1, 2 och sen hej då. Okej? Hej då. Så 1, 2,
Hej då. Fan vad ojämnt. Säg hej då. Bye guys. Hej. Hej.